alltså vad krävs för att Stockholm ska bli Europas Silicon Valley? En viktig sak handlar ju helt enkelt om att vi saknar elituniversitet. Det finns ingen Harvard, ingen Stanford, inte heller Cambridge eller Oxford. Och det beror inte på att vi inte har duktiga människor. Pengarna satsas inte på att skapa svenska elituniversitet. Jag skulle som regeringen prioritera minst en högskola i Stockholm ska bli den nya liksom Stanford. Om vi sänkte skatten på personaloptioner bara till 40% så skulle vi få 10 000 fler entreprenörer och 150 miljarder mer kronor investeringar i riskkapital. För det är en väldigt obetydlig skatt, men det är en otroligt viktig skatt för entreprenöriella tillväxtföretag. Och sen måste vi stärka skolan. Det kan inte Stockholm ensamt göra, utan där måste vi liksom ta tag i hela Sveriges skolväsende. Så det handlar mycket om kunskap, det handlar också om att skapa förutsättningarna, incitamenten för entreprenöriella företag att växa fram och för talanger att liksom gå in i nya gasellföretag.